Yo, what's up? And welcome back to another vid. You already know what it's time for. Skål. Åh, den var iskall. Oh my god, this is good. Det är dags för ännu en haul i samarbete med världens bästa Junkyard. Och även om jag jobbar mycket med Junkyard så är det nog den hemsidan där jag beställer mest kläder själv. Jag beställer från dem väldigt ofta, minst en gång i månaden i alla fall, för jag tycker att de har bäst utbud av sneakers, streetwear, Adidas, Nike, märken som jag har en shit ton av i min garderob. Och nu börjar det ju bli mer, det är vår, det börjar inte bli, det är vår. Solen skiner ute, imorgon ska det bli 14 grader, vilket gör att jag bara vill gå runt i cykelbyxor och crop top, även om jag kan inte påstå att man springer ute speciellt mycket just nu alls. Men tiderna kommer att förändras, det kommer inte se ut så här. För evigt. Hoppas jag verkligen inte. Och jag har såklart en rabattkod som är ANTI20 som ger dig 20% på hela hemsidan. Det gäller på köp över 500 kronor och gäller inte på rea, deals eller limited edition. Men på allt annat så gäller det. Och självklart så kommer allt ligga länkat i beskrivningen för att göra det så enkelt som möjligt för er. Men är det någonting ni undrar över så är det bara att fråga mig. Först ut är en sweatshirt från Nike. Ni vet redan vad jag känner för Nike. Om ni har missat det så har jag Nike-naglar just nu. Jag älskar den här typen av outfit. Cykelbyxor, oversize, sweatshirt. Och det här är också en tröja man kan rulla upp lite grann om man vill ha den lite mer fitted och få lite mer midja. Så kan man antingen stoppa in den lite i ett par cykelbyxor eller jeans eller mjukisbyxor eller hur man nu vill styla det här. Det här hade också varit sjukt snyggt med en keps. Också Nike, också från Junkyard. Hur fett blev inte det här? Och till det här så har jag också beställt ett trepar sockar. Vita, svarta och grå. Och jag tänkte obviously ha... Blir det lite mycket grått? Det kanske blir det. Jag kanske får köra de vita sockarna. För jag har tänkt att jag ska ha de här skorna till. Ni fattar ju själva. Nu vet jag att skorna är lite mörkare än tröjan. Men you know what? I don't care. Poppin' outfit. Och ni vet vad man säger, if you like it, get it in every color. Nu finns den här tröjan i sjukt många olika färger. Men jag var ju tvungen att klicka hem den i orange också. Ni fattar, naglarna, tröjan. Come on, bitch. Hur fet är den här tröjan? I mean... Yep, it's happening. Jag är färdig. Vilken uteservering ses vi på? Name a time and a place and I'll be there. Och för er som undrar så har jag XL på båda tröjorna för att jag vill ha en oversized fit. Och de här cykelbyxorna är också från Nike och de är också från Junkyard. Jag vet inte om de finns inne nu för att jag har haft dem hemma ett tag. Men om de gör det så länkar jag dem i beskrivningen och de har jag storlek small på. Ser ni? Jag blir bättre. Jag börjar se storlekarna i mina hals. Cha-ching! Ni som har följt mig ett tag vet att jag är besatt av grön. Och när jag såg de här byxorna så kände jag, jopp, they need to be mine. Jag älskar de här byxorna. Och jag har dem i en storlek medium. För att jag vill att de ska vara lite oversized och pösa i benen. Men de sitter ändå tight i midjan för att de har en dragsko. Så jag kan dra åt dem exakt hur mycket jag vill. Och när jag tänkte den här outfiten så beställde jag också hem den här hoodien. Och den är i storlek, jag tror att den här är i XL också. Jupp. Och tanken jag hade från början var att jag skulle klippa av den och ha den croppad och ha den så här till de här byxorna. Och ja, det hade varit en asfet outfit. Men sen tog jag av mig byxorna och kände att nej, jag vill nog inte croppa den här hoodien. Jag tycker att den är för snygg att ha den så här. Så det blir nog ingen croppad hoodie av den här. Det här är 100% min nya favorit hoodie. Jag älskar också att den har en stor luva så man kan ha den på sig utan att den blir, huvudet blir så här litet, ni vet. Jag är besatt av den här färgen och jag gillar alla detaljer. Den har broderad logga på handleden också. Och jag tänker att jag ska ha min egna klocka över den här, för min klocka är ju grön. Ni vet att jag är en sucker för set. Och det här. Nike, you've done it again. Det är en sport-BH från Nike. Jag har den här i storlek medium. Och byxorna har jag i storlek large för jag vill att de ska vara pösiga, oversize. Och de har också en logga här nere på benet och en
mugg längst ner. Så man kan dra upp dem lite grann. När jag såg det här på hemsidan så kände jag bara ja, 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 ja. Och byxorna har också en dragsko så man kan dra åt dem hur tajt man vill i midjan. Och nu tänker ni så här: det enda som hade varit bättre med den här outfiten är om det hade haft en jacka. Jag är villig att hålla med. Jackan har jag också i storlek large. Dels för att den ska ha en oversize fit och också för att jag ska kunna... Den här ska inte vara där. Jag fattar att ni vill klicka in på de här länkarna fort som fan. För hur fett är inte det här? Jag har också beställt samma keps som jag visade innan. Den svarta fast i vit. Kommer det komma snygg på den här kepsen? Ja, bryr mig? Nej. Nikes kepsar är så jävla sköna och sjukt snygga. Det känns inte som att jag behöver säga någonting. Det känns som att outfiten talar för sig själv. Jag är besatt av färgen, fitten, allt. Allt är rätt. Om det är någonting jag är säker på så är att det här sättet kommer säljas ut fort som fan på hemsidan. Så om ni gillar det, snatch it while you can. Det kommer inget smink på kepsen. What? Jag är helt chockad. Vi är framme vid videons sista outfit. Hängselbyxor kan vara en vattendelare för folk, men jag tycker att det är så jävla snyggt. De här är från Tommy Hilfiger. Det här är storlek 29, men jag har beställt en storlek 28 för de här blev lite stora. Jag vill inte att de ska sitta tight, men jag vill inte att de ska vara så här lösa heller. Och de är raka i benen och jag älskar dem. Jag har ett par hängselbyxor från Tommy Hilfiger sedan innan, men de är i en mörkare tvätt och jag tycker bara att den här ljusa är så jävla vårig, så jävla snygg. Och jag har matchat den med en sporttopp från Calvin Klein. Jag har den här i svart också och det är bland de skönaste sportbehåarna jag äger. Så därför valde jag att klicka hem den i vit också. Och nu vet jag inte riktigt vad folk känner om det här med att blanda märken. Jag vet att jag inte får blanda Nike och Adidas, men får jag ha en Nike-keps till ett par Tommy Hilfiger hängselbyxor? I så fall skulle det vara jävligt. Men snälla, ja! Jag tycker det är så jävla ballt med hängselbyxor. Och det är så enkelt också att slänga på sig en crop top eller en body eller en tjocktröja till och med under och sen hängselbyxor så är man färdig. Och så blev vi jävligt 90s helt plötsligt. Äh, fy fan, det här tycker jag är ballt. Och det var allt jag hade att visa er den här gången. Allt ligger som sagt länkat i beskrivningen. Och om ni gillar någonting, glöm inte att använda min rabattkod NT20 som ger er 20% på hela hemsidan. Ni får jättegärna kommentera om det var någonting ni klickade hem. Eller skicka en print till mig på DM vad ni shoppade. Jag tycker alltid att det är jättekul att höra. Om ni har missat någon av de här videorna får ni jättegärna kolla in dem. Glöm inte att trycka här och prenumerera så ses vi i nästa video. Until I make another one, you guys take care. Peace out!